Kommen till mig, i alla som arbeten och är en betungade, och jag skall veder kvicka eder. Så säger Kristus, Herren vår Gud, och så står också skrivet i koret på vår underbara kyrka här i Paris. I dessa svåra tider med många handa prövningar är vi svältfödda på socialt umgänge, och än mer längtar vi, hungrar vi, törstar vi efter det gudomliga, ett ljus mitt i det mörka. Pandemin och alla restriktioner har pekat på något sätt att vi bara är kroppar, men mitt fast och söndagens budskap är ett annat. Vi är kropp och själ. Kristus kallar dig. Kristus säger, kom, kom och se att Herren är god. Idag på mittfast och söndagen är vi kallade att reflektera över Kristus, Guds son, som sade, jag är livets bröd, och som ger sig själv i brödet och vinet, hans kropp och blod i den heliga nattvarden. Låt idag hans kärlek, hans närvaro förändra ditt liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss be. Herre vår Gud, som möter oss i nattvardens måltid. Vi tackar dig för att vi får dela bröd och liv med varandra som försoningens och rättvisans tecken i en söndrad värld. I Jesu namn. Amen. Episteltexten är hämtad från andra Korintsebrevets 9:e kapitel, verserna 8-10. Gud förmår ge er allt gott i överflöd, så att ni alltid har allt vad ni behöver och själva kan ge i överflöd till varje gott ändamål. Det står ju skrivet, han strör ut, han ger åt de fattiga, hans rättfärdighet varar i evighet. Han som ger säd att så och bröd att äta. Han skall ge er utsäde och mångdubbla det och låta er rättfärdighet ge god avkastning. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. See you.
Evangeliet på midfastosöndagen är hämtat från Johannes evangeliets 6:e kapitel, verserna 1-15. Jesus for över till andra sidan av Galileiska sjön, eller Tiberias sjön. Mycket folk följde efter därför att de såg de tecken han gjorde genom att bota de sjuka. Och Jesus gick upp på berget och satte sig där med sina lärjungar. Det var strax före judarnas påskhögtid. När Jesus lyfte blicken och såg att så mycket folk var på väg till honom sa han till Filippos: "Var ska vi köpa bröd så att alla dessa får något att äta?" Det sa han för att pröva Filippos. Själv visste han vad han skulle göra. Filippos svarade: "Det räcker inte med bröd för 200 denarer om de ska få en bit var." En av lärjungarna, Simon Petrus bror Andreas, sa: "Här är en pojke som har 5 kornbröd och 2 fiskar. Men vad förslår det till så många?" Jesus sa: "Låt folket slå sig ner." Det var gott om gräs på den platsen och de slog sig ner. Det var omkring 5000 män, och Jesus tog brödet, tackade Gud och delade ut åt dem som låg där, och likaså av fiskarna så mycket de ville ha. När de hade ätit sig mätta sa han till lärjungarna: "Samla ihop bitarna som blivit över så att ingenting förfars." De samlade ihop dem och fyllde 12 korgar med de bitar och de 5 kornbröden som hade blivit över när de ätit. Då människorna såg vilket tecken han hade gjort sa de: "Detta måste vara profeten som ska komma hit till världen." Men Jesus, som förstod att de tänkte tvinga honom med sig för att göra honom till kung, drog sig undan till berget igen i ensamhet. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. Synder, förlängd och vidskepelse, för allt ont, för
du förunnar alla folk fred och indirekt, att du skyddar och bevarar vårt fosterland, att du välsignar våra hem och för de unga på dina vägar. Tröstar alla bedrövade och svårmodiga, att du undsätter alla dem som är i nöd och fara, att du vederkvicker och hjälper alla sjuka, att du välsignar allt gott verk, att du förbarmar dig över alla människor, att du nådigt hör vår bön. Hör oss, milde Herre. Herre, allsmäktige Gud, du som hör de botfärdiga suckar och tröstar bedrövade hjärta, den bön som vi vår nöd bär fram och hjälp oss så att allt det onda som djävulen, världen och vi själva tillfogar oss genom din andes kraft blir till intet gjort. Så vill vi frälsta från allt ont i din församling alltid tacka och lova dig. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne oss och bevare oss. Herren låte sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Guds Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.